Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi är väldigt tacksamma att ni fortfarande subscribar, delar och framförallt tipsar era vänner om våran kanal. Fortsätt göra det, vi är så tacksamma för ni är en del av våran livlina. Den här gången så kör vi ett specialavsnitt med en tidigare gäst där vi pratar om samhället och ungdomsbrottsligheten och hur det var förr och hur det är nu. Den före detta gängledaren för Chosen Ones, Essa Salaka, är tillbaka. Välkommen! Tack! Hur är läget? Det är bra, bror. Det är bra. Tack för senast! Ja, verkligen. Det var en omtumlande resa vi hade sist. Ja, verkligen. Hur har du landat? Det är bra. Det var bra faktiskt. Det var bra avsnitt. Det var många som tyckte om det. Mm. Du har fått respons ända från Afrika och ja, USA. Ja. Det var bra. Du gjorde bra där båda två. Mm. Verkligen. Det var äkta. Jag tänkte att vi kör en liten Q&A is. Ja. Avsnitt lite snabbt och sådär och går igenom vad som hänt senast och lite tankar och sådär. Mm. Första frågan är, och det jag vill säga med de här frågorna är att de har under de här månaderna sedan vi släppte ditt avsnitt så har de liksom kommit upp både Instagram och på YouTube. Mm. Så att jag har liksom bara skrivit ner dem och bara låtit dem ligga. Jag har inga specifika personer som har sina kontons namn här, det är det jag vill säga. Men en fråga vad är, hur har du kunnat orka gå vidare i ditt mående? Och jag antar att den frågan är väl relaterad till när vi pratar om det här fysiska som du sa att du hamnade på sjukhuset. Nej, men det är just det här med familjen och mina barn. Mm. Och sen också, du vet, viljan att bli bra själv. Mm. Så du vet, Att vilja göra någonting annat större. Och sen du trött på det levandet som jag levt, vilket var det som ledde till min ohälsa. Mm. Byta livsstil. Mm. Och nya mål. Nästa fråga är kring din hälsa. Så jag hoppar två frågor ner eftersom den hör ihop. Och hur tar du hand om din hälsa idag? Idag jag säger jag att jag gör det bättre än vad jag gjorde förut. Jag säger jag tränar nu. Jag försöker gå ner i vikt. Och sen jag tar de mediciner som jag ska ta regelbundet. Jag motiverar, alltså du vet. Jag är mer motiverad för att göra saker. Jag orkar mycket mer. Jag tar hand om min hälsa på ett helt annat sätt. Det är första gången nu som jag börjar tänka på att du är egen. Det här går inte, förstår du? Om jag fortsätter så... Man kan dö av mycket annat, men det här är en tidig död. Mm. Vad väger du? Jag väger 202. Mm. Vad vägde du när du var här sist? 240, va? 230 nästan. Okej. Okay. Men det är bra. Mm. Grymt. Ja. En annan fråga är, och då är vi tillbaka i det gamla livet, berätta det sjukaste du har gjort. Och då antar jag vet inte vad de vill komma in på, men jag antar att det är brott, tror jag. Vad har du sjukaste du? Det finns så mycket. Ta den du tänker på nu när du skrattar. Nej, låter det vara. Låter det vara. Det konstigaste du har gjort. Vad konstigaste du har gjort? Jag har gjort så jävla mycket konstiga grejer. Jag kommer inte på en. Okej.
När du satt i fängelse, hur tänkte du och mådde? Ja, det är inte bra. Fängelse. Det är ingen som mår bra på sitt fängelse. Ja, ångest. Då börjar man ju tänka på sina barn och allting. Då börjar man tänka på sina barn. Då börjar man tänka på sin familj. Då börjar man tänka på hur... att man vill ändra på sig. Och självklart att jag inte ska åka fast nu mer. Ja. Vilket brott ångrade du att du gjorde? Jag kan inte säga att jag ångrar. Det man har gjort, det har man gjort. Den tiden är förbi. Vem var jag din ångrar, far? Jag ångrar att jag har skadat folk. Och mer än så är det inte. Vem eller vilka var din förebild när du var liten? När jag var liten. Självklart min mamma. Men sen en som heter Ivo Fraser. Som du också känner. Mm. Ja. Han. Var min förebild. Min mentor och min förebild. Om det inte var för han så skulle jag nog kanske stå till livstid många gånger om. Jag skulle gjort massa saker som jag inte skulle gjort. Han stoppade mig mycket. Han var som en extra pappa. När under ditt liv mådde du som sämst? Nu när jag blev sjuk. Nu när jag blev sjuk. Då mådde jag verkligen dåligt. Då fick jag verkligen så här tidsperspektiv att alltså, verkligen att ta tag i det här. Alltså, det är verkligen att shit, det här är vad jag håller på med mot min kropp. Mm. Så när jag märker det här är vad jag håller på med mot min kropp. Det, när jag fick tid att tänka, du vet, hej. Fan, shit, mina barn, alltså, du vet. Fan har jag hållit på med, förstår du? Mm. Alltså det här med om att, det här som handlar om alltså, att gå igenom alltså, känslor, förstår du? Mm. Det var skitjobbigt, alltså du vet. Alltså bra känslor och dåliga känslor, förstår du? Och sen också, du vet, det här grejen, alltså shit, kommer den, hur fan ska jag nå upp till det här, förstår du? Mm. Mm. Alltså hur fan ska jag kunna komma och bli förlåten dem? Vad gör dig riktigt, riktigt ledsen? Det är att se min mamma må dåligt. Vad gör dig glad? Tack, nej. Nej. Så jag säger att jag blir glad. Det är så bra. Mina vänner. Min flickvän, mina barn, jag blir glad. Min familj. Och ser att folk har det bra. Och nu är det från mig. Beskriv dig själv med 3 ord. Snäll. Stabil. Smart. Okej, så det var smart av oss att ta hit dig, för du är en väldigt snäll person. Det kändes stabilt att ha dig här. Tack för att du kom.